välkommen. Okej, jag tänkte så här, vi gör en liten mini-video. För ni är så många som undrar vad vi ska göra i huset. Så jag tänkte att nu när det är helt tomt, innan vi börjar göra någonting här inne, så gör vi en kort liten introduktion av vad vi har tänkt göra i huset. Hallen. Vad ska vi göra i hallen? Vi ska måla, sätta garderober, byta klinker, till att börja med. Och här har vi ju en liten toalett. Det här blir ett lite senare projekt som vi ska ta oss an. Är en liten toalett med en liten dusch. Så det här ska också fixas. Vardagsrummet. Här har vi vardagsrummet. Fin liten, säger man på en smidsbygg? Säger man braskamin? Vad säger man? Båda funkar. Väldigt fint i alla fall. Vi ska byta lite klinker här. Vi får se lite vad vi ska göra med golven här. Vi har inte riktigt bestämt oss. Vi kanske ska riva en vägg och sådär. Så vi får se lite vad som händer. Här är i alla fall vardagsrummet. Här ska det ju målas och fixas i ordning liksom. Det är det som är. Vardagsrummet är inte så illa som mycket andra grejer. Gud. Men här ser ni ju. Det ska fixas, målas och göras fint. Bygga en liten plats för bokhylla ska vi också göra. Jag trodde ju att det var struktur här, men det var inte det. Nej, jag är glad jag blev. Jag trodde verkligen att det var struktur på hela tiden, men det är det inte. Vad tycker du då, Lorenz? Här har vi ju fönster ut mot altanen, vilket jag tycker känns så himla himla mysigt. För här har vi plats att ha vårt stora utebord för 6 platser som vi ska här och käka under tak på sommarkvällarna. Det känns superhärligt. Här har vi fina gamla marmorskivor som är typ rosa. Så ser de ut. Vet ni, det kanske är lite nice ändå. Jag tror också det. Alltså till allt det här beige stylen vi ska ha så känns det faktiskt ganska nice. Äntligen. Det här är såna grejer som är sånt som man kan fixa sen liksom. Här har vi även en utgång till mot... Nej men gud Fredrik, det ligger ett rådjur där. Vad fan? Fram med bössan. Han ligger där bara. Du ser ju det, jag hade ju kunnat skjuta... Okej, vi fick ett rådjur på köpet. Ska vi stänga känslor på? Nej, varför ligger han där bara? Hej, hej! Ja, det jag tänkte säga i alla fall, här har vi även en utgång till en liten trädäck som vi ska göra om och bygga altan och sånt. Vi har även den här fina lilla dammen. Den ska dock täckas, för vi kan inte ha en damm. Det kommer bli döden för grabbarna. Här på baksidan, bredvid rådjuret, ser ni även att vi har 2 småhus. De här husen, Fredrik har planerat att han vill göra om det där till en bastu. Det där huset ska vara förråd och... Vad heter det, Fredrik? Gäststuga. Det gula, ja. Och den där lilla, undrar om vi får han på köpet. Nu går han. Här har vi då det fina valvet. Det här som ni kan förstå ska bort. Dock har vi ganska inne nu med valv, har jag insett. Men vi ska inte ha något valv. För här är tanken i senare skede att vi ska öppna upp en dörr. Här. Som går in i det här sovrummet. Vilket ska vara grabbarnas rum. För att sedan förstora badrummet. För det stora badrummet ligger här. Så tanken med det här är att vi ska liksom... De här väggarna ska liksom flyttas ut. Och det blir som en snedskuren vägg som blir ingång till det stora badrummet. Så liksom den här hallen försvinner. För det vi känner att en hall här är bara jätteonödigt. För det tar bara massor med onödig yta. Så det ska vi fixa. Och så här ser det fina, stora badrummet ut. Ursäkta mig. Hej. Vad är du? Från den här lilla hallen. Nej, hallå. Kenzo. Nej, Florens menar jag. Så kommer vi in till deras vårt blivande sovrum. För att det finns en utgång även här. Vilket jag tycker känns lite läskigt om till exempel grabbarna skulle ha det här som rum. Så det här blir vårt nya sovrum. Här ser faktiskt inte tapeten så illa ut alltså. Nej. Det är lite småhål, ingen struktur. Det är tapetkanter, de ska vi ta bort. Det här ska bli en plats för garderob. Det är väl egentligen det som kommer hända i det här rummet. Måla,
fixa till, just det, vi ska lägga heltäckningsmatta i alla sovrum. Så att det här golvet ska vi riva upp, för det kommer vi behöva spara till ett senare skede. Från hallen så har vi ytterligare en hall som går vidare in till köket. Här har vi även en lite större garderob med lite lucka för krypgrunden och lite elskåp och sånt, va? Och här kommer vi då in till köket. Och även kontor och gästrum som är det här rummet. Här ska det bli ett kontor och gästrum, samma här, lägga heltäckningsmatta, måla och fixa. Så här är alltså köket. Här har vi ett väldigt fint burspråk. Älskar burspråk, så det ska bli jättemysigt. Här har vi då köket som det ser ut just nu. Här har vi en plan att, jag ska visa er först. För här inne är tvättstugan. Väldigt stor och rymlig tvättstuga. Inne i den här tvättstugan ska vi ju göra om också. Men det är också ett senare skede. Men här har vi en dörr in till nej men gud, varför inte den är öppen? För här har vi en dörr in till ytterligare 40 kvadrat. Som är en biarea. Och tänk er nu att här på den väggen är köket. Och den väggen tänker vi riva. Lorentz. Den väggen tänkte vi att vi skulle riva. Och så att det blir som en trappa ner. Och så bygger vi ett stort kök här. Med en stor köksö. Och här på den här ytan. För det här rummet är väldigt stort. Så det är tanken att på den här ytan bygga en vägg som blir ett förråd. Förråd och förvaring som även då dörren går in till tvättstugan. Så den här väggen, det här, allt det här kommer att bli öppet. Så det blir en öppen planlösning in mot kök eller köksdelen där man sitter och äter. Vi vet inte om det är görbart än. Vi vet inte om det är görbart än, men det är drömmen. Sen så ska vi fixa mycket på tomten, vi ska bygga till en extra altan och sådana grejer också. Men jag tänkte bara ge en snabb liten update om vad som är tanken med att fixa huset. Sen får vi se hur lång tid det tar, det kanske tar flera år, men nu är vi här i alla fall. Nu har vi fått nycklarna. Hoppas ni tyckte det här var kul. Så ses vi igen nästa gång jag uppdaterar.